Siena, mi namoro, si stava fengando un tigano. Siena, mi namoro, si stava fengando un tigano. Video. Sono andato a lo io Instagram e bari a ställa post och en romantica på det som jag tänkte svara på. Här kommer det. Följer du mig inte på Instagram, Lukas Mankel heter jag där, in och följ mig där. Följer du mig inte på TikTok, Lukas Mankel. För jag tycker själv att jag är rolig, eller rolig är jag inte. Men jag tycker själv att jag lägger ut bra content och ni verkar gilla det jag lägger ut på TikTok. Som jag är stars på, så det kan vara jag från TikTok. Du sitter och kollar och kör det till dig, du är fucking king, du vet det. Du är perfekt, låt ingen förstöra ditt liv, låt ingen trycka ner dig. Men i alla fall, vi ska gå rätt in i påståendena. Så påstående nummer ett, det är att alla kan göra wheelies. Nej, alla kan inte köra på bakhjulet. De flesta kan ju, jag vet inte hur det är. Men alla kan inte, det vet jag, för att det är en balans man måste hitta. Och vissa kanske inte hittar den balansen. Ungefär som cykeln, alla kan inte köra bakhjulet på cykeln. Så nu tar vi påstående nummer dos. Att de inte kan göra vissa saker som att springa och klättra. Det är ju sant att man får sådana påståenden som att man inte kan göra vissa saker. Som att bara för man sitter i rullstol så kan man inte stå upp. Bara för man sitter i rullstol är man förlamad och sånt. Och riktigt så är det inte. Alla som sitter i rullstol sitter inte i rullstol för att de är förlamade. Vissa sitter i rullstol på grund av andra orsaker. Till exempel jag har dålig balans och jag har minskad rörlighet, men jag är inte förlamad någonstans. Däremot med att klättra kan vara lite svårt. Självklart är det alltid vad man gör det till. Vad ingår i att klättra? Jag kan klättra med rullstolen, för det finns vissa som klättrar i liksom ribbstänger fast med rullstolen och så vidare. Det finns till exempel Aron, han har ju bestigit Mount Everest. Han har bestigit berg trots att han sitter i rullstol. Så det finns faktiskt de som sitter i rullstol som klarar att klättra i berg. Och det är fan sjukt. Så in och kolla på Aron om ni vill se någon som kan klättra. Han simmar och gör massa andra saker också. Men just med att springa och klättra kan ju vara lite svårt för oss som sitter i rullstol. Som har lite minskad rörlighet och inte kan gå på samma sätt. Däremot de som sitter i rullstol och kan gå. Många kan ju klättra också. Så jag tror nu att det är ett litet falskt påstående. Nästa, nummer tre. Många tror att vi inte kan göra saker. För att folk ser rullstolen som värsta hindret. Ja men precis. Det var ju lite som det andra jag var inne på, nummer två då. Att man ser inte sitter i rullstolen, kan inte göra någonting. Kanske inte kan laga mat, inte gör det och inte gör det och inte gör det. Så är det inte. Vissa kommer kunna mer, vissa kommer kunna annat. Allting är beroende på ens handikapp, beroende på hur man väljer att göra det själv. Och lever man efter det jag säger, som är, jag kanske inte gör det som du, men jag gör det på mitt sätt. Så kan man allt. Då kan man göra exakt allt. Du kanske inte gör det som alla andra och du kanske inte gör det perfekt. Men du gör det i alla fall och du gör det på ditt sätt. Och det kan ju alla, inte bara de som sitter i rullstol, leva efter. Utan även de som går, att det kan vara något som folk säger är omöjligt. Eller någonting man inte tror att man kan, man klarar inte det. Gör det bara. Du kanske inte gör det fullt ut, du kanske gör det halvt, du kanske inte gör det perfekt. Men du gör det och du gör det på ditt sätt. Det är det viktigaste. Vi går till påstående nummer fyra. De kan spela basket och laga mat och skriva mycket. Slash ha roligt. All kärlek till dig, kingen. Kärlek till dig med. Kärlek till dig som sitter och kollar här. Jag hoppas att du prenumererar, för knappen ska inte vara röd. Knappen ska inte vara röd. Tryck prenumerera, tryck på ringklockan. Och likea videon om ni vill se mer av mig. Det är ju sant, vi kan ha roligt och vi kan laga mat. Och basket kan vi också spela, det finns rullstolsbasket. Och man kan ju vara med normala, eller vad man ska säga, och spela basket. Men man gör det kanske på sitt eget sätt, man gör inte det exakt som de gående. Utan man får göra det på sitt sätt. Och då kan vi ju vara med och vara delaktiga. Nästa påstående, woohoo! Att de inte kan föra sin egen talan, vänder sig till assistenten om henne med trag i 2021. Ja, detta är någonting jag håller med om. Att ser du en handikappad, att man pratar med den som den är med,
Som om man inte kan prata själv. Som att man har något problem med att prata själv. Det är rätt sjukt. För att jag kan se det som att när någon kommer fram till mig och vill fråga mig nu. Så frågar mig nu. Frågar inte min assistent. Och det är mycket så med mina kompisar, syskon. Ofta kan de fråga systern eller den som är med mig. Istället för att fråga mig. Och en lösning på det, det är att ni berättar det för den som är med. Att om det kommer någon och gör så, så kan de bara svara. Ja, du kan fråga han själv istället. Du kan fråga liksom han. Jag kan svara själv. Och jag vet inte var det har kommit ifrån. Vet du det så kommentera här nere. Var det kommit ifrån att man tror att bara för man sitter i rullstol så kan man inte prata av sig själv och man kan inte föra sin egen talan. Ingen aning. Men vet du det, skriv det i kommentaren för jag vill gärna veta. Jo, det är några dagar efter och min kamera dog så jag fick sätta den på laddning och sen så har jag bara glömt bort att filma och jag tänker att jag hade en fråga kvar. Jag svarade senast på frågan om varför man pratar med assistenten eller den som är med istället för att gå och prata direkt med en som sitter i rullstol. Ja, som sagt, om ni vet varför man gör det, kommentera här nere, för jag vill gärna veta. De sista frågorna är inte riktigt några frågor, utan det är två saker som är att det finns inga fördomar, finns bara motivation och inspiration. Och ni är alltid snälla, ni gör inget mot någon annan, ni vill ingen illa. PS, love you, hjärta, MV och Lucas, Lauter, Bau. Och jag vill bara säga shoutout till alla er som har kommenterat. Shoutout till alla er som följer mig på TikTok, på Instagram, på Snap, på YouTube, överallt. Ni är verkligen grymma. Jag älskar supporten som jag får. Och jag älskar dig, just du som sitter och kollar. Du är så jävla underbar, det ska du veta. Vi hade inte varit här vi är här idag utan er. Vi gör detta tillsammans, vi är en familj, vi hjälper varandra, vi stöttar varandra, vi ska nå målen tillsammans. Alla ni som skriver till mig på Instagram, på TikTok, på Snap, överallt och bara berättar hur ni inspireras av mig, hur jag motiverar er och så vidare. Jag blir rörd, okej? Jag blir så sjukt jävla rörd av alla fina ord och jag kan inte riktigt ta in mig. Alltså jag kan inte ta in orden. För mig känns det helt overkligt att folk kan sitta och kolla på mig. På Insta, på TikTok. Och bara känna att de inspireras av mig. Och att de känner att fan han är strong. Han är fan grym, han är stark. Han liksom, han gör saker som jag aldrig hade trott. Och han bara bevisar att ingenting är omöjligt. Jag kan inte ta in det. För att jag är bara mig själv. Och jag bara lever mitt liv, precis som du ska leva ditt liv och du ska nå dina drömmar. Du ska kämpa för att nå ditt mål. Och det är det som är det viktigaste. Du ska sätta upp ett mål och du ska inte ge dig. Du ska aldrig ge dig förrän du har klarat det. Så tack alla som har kollat här. Glöm inte att prenumerera, likea videon. Kan vi nå 10 likes på denna videon så kommer det en ny video där vi tar era frågor. Och fördomar om detta. 10 likes. Sköt om er. Tack att ni har kollat. Sköt, alltså ni är fucking grymma. Ni är fucking grymma. Låt ingen få er att tvivla på det. Ni är fucking perfekta. Och jag älskar er. Så puss på er. Vi ses i nästa video. Hej.